Hello! Välkomna tillbaka till mer GTA Online. Idag så ska vi lira Slasher 2 som är uppföljaren till Kurragömma-leken vi körde i förra avsnittet. Det var rätt många av er som gillade, så jag tänkte att vi ska köra nästa del. Det finns, jag tror det är fem delar det finns, eller sex delar. Det finns typ upp till Slasher 5 eller Slasher 6 eller något sånt. Så vi har en del att köra och alla är på olika ställen. Det här verkar vara FBI-byggnaden som ni ser. Det verkar vara det. Alltså, det är stor FBI-symbol där och det ser ut att vara, jag tror jag ser... Jag vet inte, det ser ut som FBI-byggnad. Jag misstänker att vi är där inne nu. Är alla redo? Nej, han lämnade. Då kör vi. Så att det finns olika ställen. Det finns en som är, den vi körde förra gången var ju i så här, slakthuset. Det finns en som är i, vad heter det? På båten. Och sen en som är FBI-byggnad antar jag. Och sen så tror jag att det fanns en också i Humane Labs. Jag tror jag läser det. Så det verkar finnas jättemånga. Det är så jäkla läskigt det här spelet. Alltså det är game type. Det är typ så läskigaste hela GTA någonsin. Åh gudars. Är det jag som får vara slasher nu? Kolla, det är Fred. Fred står i mitten. Kan vi välja? Usch, vilka kläder. Alltså jag gillar den här trick or treat faktiskt. Rancid var läskig. Butcher, den här var ju creepy. Hur ser freaky? Och då har de som där. Fanatics. Alltså jag gillade Butcher. Hur ser de ut då? Då har de såna här kläder. Så jag tror vi kör Butchers faktiskt. Jag tycker den, alltså tänk att bli jagad av någon snubbe i sån där mask. Det är läskigaste någonsin. Kolla de här snubbarna. Han ser ut att vara trötta på livet alltså. Jag gillar att någon har såhär sopkläder på som ser ut som en sån sopgubbe. Okej, det är ljust, det är nice. Just det, lamporna kommer gå. Vilket inte är jättenice. Hur många minuter är vi på oss? 1,5 eller 2 minuter eller något sånt? Jag är taggad, vi ska vinna nu. 3 minuter har vi. Okej. Jag tror jag såg den. Här igen. Jag har dem. Da. Det är till. Kom hit. Vart är jag? Du kan inte jobba dig från mig. Okej. Bra. Där är jag. Vad händer där? Jag dog. Vad var det där? Alltså. Nej, jag orkar inte. Sämsta sponsen någonsin. Jag var så duktig på det här förut ju. Ja, det var tråkigt. Alltså jag stod ju i bokstaden typ 4 gånger nille med min shotgun. Men hans ficklampa verkar vara starkare. Det kanske är så det funkar ifall, vad heter det? Att eftersom man bara ficklampa så kanske de måste ha någon typ sorts fördel. Så att det kanske tar typ 4 slag för mig att boxa med nille med min shotgun. Det kanske bara tar typ 3 slag för honom. Alltså jag har ingen aning om vad som hände, jag sköt 2 pers och sen jag vände och så stod jag och stubbade där med ficklampan, skitläskig. Alltså game-typen, jag fallar inte. Okej, nu börjar vi som de som ska bli jagade. Alltså jag vet inte, är bästa taktiken att försöka döda han som jagar en? Eller är det att försöka gömma sig? Är det han? Nej. Han hade en shotgun. Här är vi en teammate där inne. Där igen. Han står där, han har sett mig tror jag. Har han sett mig? Kan jag springa? Kommer han? Han ser, han kolla. Där står han. Teammate. Jag springer medan min teammate. Åh, spring för livet. Han är bakom oss, spring. Han kommer. Nej, in på toan. Jag kommer ihåg det här från singleplay. Nej, jag vill inte ditåt, vi springer hitåt. Han var ju precis där. Varför var det, alltså vad var det för hemspån jag fick? Jag vill inte gömma mig bredvid den stunden, han är ljusgul. Bombade han honom? Alltså det var någonting lite konstigt, för jag tyckte jag såg den snubban en stun gun. Alltså det är inte riktigt menat va? Eller? Lol, jag har mina vapen. Alltså jag har ingen aning vad som hände där. Det där var sjukt läskigt dock. Alltså han stod och väntade på oss. Helt seriöst. Han stod och chillade på oss. Ska vi ta en replay på den här? Jag tycker vi kör om den. Den var så kort alltså. Vi kollar för någon som hakar på när vi kommer till. Vi väntar alla på de här 2 sista som ska trycka like eller dislike på jobbet. Men hur kunde han få vapen? Det var ju fett skumt. För jag hade en explosion. Det var ju så sista snubben dog. Kom igen, hoppas de tar replay. Kom igen, ja, det verkar som det. Det är rätt många från crewet så att... Det är 4 stycken som tog replay, grymt. Då kan vi få ihop någonting. Här ser vi några andra, här är Humane Lab som är 4:an. Som var slasher 4 och sen så var någon annan där också. Jag såg båten.
Men det där var jättekonstigt. Varför hade han sån här shotgun? Alltså det var någon som hade shotgun. Det var ju snubben som, han stod ju sköt på oss. Och jag bara gömde mig där bakom väggen. Det var ju läskigt som helst. Och så var det någon snubbe som, det är bara, ja men kolla vad trevligt, nu är det bara typ crewmedlemmar. Och så var det någon snubbe som hade stungan. Det måste ha varit samma snubbe. Tror det var det. Okej, jag hoppas inte får börja som slash igen. Jag är ju helt värdelös på det. Alltså första gången vi körde, då var jag bäst i världen. Men det var ju skillnad, för här var det så jäkla tajt område. Eller vi vände om och så blev slagen i nillet. Det var jättepisat, vi bara stod där och boxade på varandra. Jag kan inte skriva till honom nu. Jag ska skriva till honom senare då. Får se vilket, jag skulle kunna. Nej, vi får se. Vi får se om vi börjar som slasher eller om vi börjar som hunted. Vi börjar som slasher. Okej, så vi väljer andra kläder nu då. Ska vi köra på freaky? Hur ser de ut för dem? Ja, den var riktigt freaky. Och det här var Butchers, Rancid. Jag gillar den här. Massa gudruns. Ja, skriv. Kolla hur många gudruns det är. Det är perfekt. Jag gillar någon sån där gudrun med bara guldig t-shirt och zebrabrallor. Alltså, det är så heller. Varför har de alla hipsterkläder på sig? Det var skumt. Alla redan, eller? Vi väntar på kokain. Han med guldiga kläderna och hipster zebrabrallorna. Men jag gillar den här i FBI-byggnaden. Det var lite läskigt alltså. Men det såg ju, det finns ju jättemånga ställen att gömma sig på. Många ställen att springa. Okej. Här står vi med vår shotgun. I något jäkla serverrum. Vi får se, vi måste kolla nu i början för vi spanar bredvid någon. Alltså det är typ lättaste sätt att få kills. Det vi gör, vi chillar här rummet, okej? Okay? Vi ska bara kolla runt. Vi chillar här tills vi får spana någon här i närheten. Hello? Är det någon här? Här är jag, här är jag! Där är killen med guldbyxorna. Jag jagar inte efter honom, jag måste lugna mig lite alltså. Oh, där är jag! Hello! Nej! Nej! Nej, kom igen! Här är jag! Vart ska ni någonstans? Vart tror du att ni ska? Jag måste kolla ut, för nu ligger jag illa till alltså. Nu ligger jag illa till. Men jag såg vad som sprang på dem. Okej, okay. Vi kan inte bli slagna från bak. Nu, vi gör så här. Vi tar det metodiskt. Vi kollar alla, där var en kille, han får bli fri. Jag måste ta det lugnt alltså. Vi har en kille här inne, kan han ha sprungit iväg här? Annars så. Han är här inne. Vågar jag gå in här? Det känns som en så dum idé. Han är här inne alltså. Här är han, nej. Vart tror du det ska alltså? Nej, kom hit, ladda. Jaha, kunde, oj, jag fick honom. Okej, okay. Vi chillar i hörnet ett tag. Jag har två vinklar att skydda. Okej, okay. Där jag såg en kille framme. Och jag fick honom, stackar. Där är en till. Vad gör han? Det är sämst. Okej, okay. Vi släcker ficklampan ett tag. Jag bara kollar, jag släcker ficklampan ett tag. Så bara sätter på den direkt igen. Okej, okay. Här är en lång korridor. Ifall det är ingen, nej vi vänder, vi gör så här. Vi vänder bakåt istället. Alltså det här är så läskigt, de kivar vart som stans. Och alltså, jag trodde man inte lika mycket HP som man har alltså, som jag trodde man skulle ha. Man är rätt lätt att bli dödad. Vi går och kollar här inne. Nej, jag vågar inte. Är det någon här inne eller? Är det någon här inne? Åh, det är ljud. Kolla vänster. Hello. Jag fick honom. Jag kan inte bara skrämma sådär mannen. En kille är kvar. Okej, okay, det vi gör nu. Vi har en kille kvar, så nu speedar vi upp. Nu letar jag efter honom. Här är han, kolla där, där är han. Han satt där, jag såg honom. Jag fick alla, yes. Det var bra. Yay. Jag kan inte skriva chatten, eller 7 kills alltså. Yay. Nej, det där var grymt. Alltså det här är ju bästa gametypet någonsin. Helt seriöst, det är det bästa jag vet. Okej, okay, så nu ska vi få köra som, jag hoppas vi spawnar som de som blir jagade nu. Så får någon annan vara, typ Filip, det var han som dog sist va? Jag antar att han blir, att det är han som kommer bli jagaren alltså. Men det är en bra taktik som jag gjorde. Alltså de springer runt, de letar i gömställen. Och medan de gör det, då står jag där med min shotgun och väntar på dem och plockar dem alltså. Kom igen, hoppas vi spanar som, nej, jag vill inte vara slasher, vi körde precis som slasher. Men det är okej, okay. Det är kul ändå. Nu jäklar ska de få alltså. Nu ska de få. Okej, okay, nu ska vi leta upp dem. Alltså min gubbe ser så läskig ut. Han ser så creepy ut. Men jag tror den här taktiken vi har alltså, vi chillar i början. För här rummet, de kan inte komma någonstans härifrån. Chillar i början, se ifall det är någon som spanar i närheten. Har vi några här? Där igen. Kan jag skjuta? Jag kan inte skjuta dem igenom. Nej, spring inte, vart ska han? Han sprang för livet. Okej.
Vi chillar lite. Ska vi gå in här i toaletten igen? Det var ett rätt bra ställe här inne alltså. Ditåt, där borta, där lär typ halva servern vara. Helt seriöst, där lär alla snubbar vara. Nej, nej! Nej, vad gör du? Nej! Nej, han dödar mig! Nej, jag var ju skitläskig! Han kommer att ligga stans! Jag är asläskig! Fett och oskön snubbe! Alltså, det är det jag säger, man måste hålla sina vinklar skyddade. Jag gick in där, jag kollade framåt, han kom ju bakom. Och det är det som är problemet, det jag borde gjort. Jag borde dodgeat, alltså tryckt space och rullat bakåt. Då hade jag nog säkert kunnat, alltså man måste ju få mellanrummet. För jag, i en när fight sådär, alltså han kommer ju vinna varje dag i veckan. Men det är bra, alltså jag gjorde det hemskt ifrån mig. Första snubben, nu har vi guld t-shirt på oss. För varje, ifall man tänker så här, varje gång vi har sett guld t-shirten spana, eller varje gång vi har spanat som slasher, då har guld t-shirten varit den som stått närmast oss. Så vi gör det, vi springer, eller? Spanar vi här bredvid slasherrummet? Jo, det gör vi. Vi springer höger. Hallå, här är det. Varför springer vi? Hello, teammates. Okej, okay, jag följer efter dem. Ifall vi är tillsammans så är vi starka, okej. Okay. Jag vill gömma mig här med er. Kolla fint där ute. Kan jag hoppa över här? Nej, det kan vi inte. Jag gillar inte det stället, alltså. Vi behöver hitta något. Var är shotgun-skotten? Ditåt, Lotton. Det låter som om vi är ditåt. Dog slasher! Ah, han dog! Det här var ju lätt. Stackar. Det var tråkigt. Han dog så snabbt. Ja, alltså det var ju typ så. Kolla Gudrun bara drar iväg fingrarna. Alltså det var 10 stycken Gudruns typ. Det var ju som hände för mig alltså. Jag tog ju direkt alltså. Jag hade ju ingen chans. Det som är svårt med den här, alltså med Humane Labs, eller vad heter den här FBI-byggnaden, är att det är så jäkla tajta områden. Det är så många ställen att gömma sig på, så tajt. Så att nej, det är fett kul, vi måste köra vidare med. Jag hoppas ni tittar om det. Nästa avsnitt så kör vi 3. Det är på båten, alltså lyxbåten. Så att, jaha, han var typ odödlig. Ja, nästan man är inte odödlig, men man tar ju. Det är lite svårt att döda dem med boxningen från shotgunen när han står så där. Men, nej, men det är så kul. Här är 3 i alla fall, slash 3. Det är den vi ska köra nästa gång. Hur kör ni? Får det så grymt bra. Så syns vi nästa avsnitt av GT Online på Halloween eller någonting åt det hållet. Det är det konstigaste slutet någonsin.